Enklast är det att fila kedjan direkt på svärdet. Logosol rekommenderar dig att använda en dubbelfil. Med denna justeras höjden på kedjans djupbegränsare, ryttaren, samtidigt som skärtanden skärps. Filningsvinkeln ska vara 10 grader. Fila så nära motorsidan som möjligt. Det ger bästa stabiliteten. Det går också bra att slipa kedjan i en vanlig slipmaskin för sågkedjor. Du kan beställa den från Logosol. För att kunna använda slipmaskin måste du demontera kedjan. Även svärdet kan behöva en översyn. Har det bildats grader på svärdsbommarna eller att de snedslitits, så är det hög tid att fila även dessa.